allesammans och välkomna tillbaka till min YouTube-video. Idag ska vi roasta företag. Vi ska nämligen prata om några av de sämsta produkterna som jag har testat under 2024. Och jag älskar faktiskt inte att göra negativa videor, men ni älskar dem. Och nu har jag 10 stycken, boom, produkter som ni, ja, roasten är här alltså. Vi har de här 10 produkterna alltså. Papperskorg, förstår inte, kommer aldrig förstå. Och jag har slängt in några märken här som är några av mina absoluta favoriter, som typ Charlotte Tilbury, Sol de Janeiro. Och alltså, the roast is real. Och som sagt, jag älskar väldigt mycket produkter. Jag tycker att de allra flesta produkterna på marknaden finns det en målgrupp för. Det kommer finnas någon som gillar det utifrån preferens och hur man vill att saker ska vara. Men de här produkterna alltså, dra åt helvete vad dåliga, för jag har inte mycket bra att säga om dem. Och jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. Och om du är ny här, glöm inte bort att prenumerera för tusan. Det är lite lugnare på kanalen än vanligt, för det är mitt i sommar. Ni har roligare saker att göra än att titta på mig på YouTube. Men vanligtvis när sommaren är slut så lägger jag upp 3 videor i veckan, de är skönhetsrelaterade. Och i slutet av augusti när vi drar igång egentligen, då börjar ju adventskalendrarna. Så ni vill ju faktiskt vara kvar, tryck på prenumerationsknappen. Och nu hoppar vi in i 10 stycken produkter som faktiskt suger röv. Okej, vi börjar med roast av ett av mina absoluta favoritmärken. Och nu snackar vi på en nivå. Vi har nämligen Sol de Janeiro i den här videon. Och den här jävla fotkrämen gör inte ett jävla dritt. Jag har väldigt torra fötter, hela jag är faktiskt väldigt väldigt torr. Men mina fötter är på en nivå, jag har visat dem många gånger på min Instagram story och äcklat er. Och alltså jag älskar Sol de Janeiro, jag har testat i stort sett allting ifrån märket, varenda doft, varenda kräm. Jag tror bara att det är hårprodukterna som inte jag har testat, och det är bara för att jag tror liksom inte att de är gjorda för mig. De är liksom lite för tunga för mitt väldigt så här fina hår, alltså jag har väldigt fina hårstrån, det blir liksom lite tungt och lite flötigt och så. Men någon gång kanske, jag får se, jag kanske också är helt fel. Med det sagt, den här fotkrämen, den heter alltså Samba Foot Fetish Cream. Den gör inte ett jävla dritt, den luktar jävligt gott, det får man ju ge den, men alltså den gör ingenting. Mina fötter, märker ingen skillnad om jag använder Sol de Janeiros fotkräm lite. Och då menar jag, alltså ingen. Alltså, det är på en nivå att jag har testat att smörja ena foten och se skillnaden. Alltså, jag är så chockad, för att kroppskrämen och så från Sol de Janeiro är ju liksom outstanding. På en nivå som jag absolut älskar. Och när jag säger att jag älskar Sol de Janeiro, så menar jag, jag har testat allt, jag har alla dofter som de har släppt ut. Här framför mig bara så står deras nya doft. Det här är, vi kan säga att det här är dagens doft, Dora. För jag älskar ju att prata om doften om video. Den här älskar jag. Det här är Sol de Janeiros nya doft. Jag köpte den på Kix. Och det här är alltså deras senaste permanenta doft. Och det här är en, det är samma doft som de släppte limiterad för några år sedan, som heter Bikini Season tror jag. Och den luktar så jävla gott. Jag bara lyfter lite till, åh, i ansiktet. Mm, jag älskar ju misterna. Det här är den stora 240 ml som jag älskar. Tycker definitivt att vi ska kika in, jag kan länka den här nedanför också. Jag tror att det är bara Kix som säljer dem just nu, för att de har typ så här förhandslanseringen på Kix. Så ni kan titta på det. Men skitsamma, nu ska vi inte prata om saker jag gillar. Men dagens doft är viktigt. Men Sol de Janeiros fotkräm, ärligt talat, vilket jävla skräp. Den här borde de formulera om ASAP. Och det säger jag som en person som är största slampan för Sol de Janeiro på denna jord. I'm sorry, little foot cream. I do not have a foot fetish. Sen gillar jag verkligen namnet Samba Foot Fetish Cream. Jag gillar det, byt inte namnet när ni formulerar om den. Okej. En av mina, alltså, största pet peeves på den här jorden är dåliga solkrämer. Och Ako gör några av marknadens bästa solkrämer, alltså på en nivå, jag älskar deras solkräm. Men den här som de släppte i år, den här heter Sunface Cream Age Defense. Den är dålig på en nivå. För det första så lämnar den, om du inte är vit, alltså nu snackar vi inte beige, inte gul, ingenting, umpa lumpa, I don't care. Om du inte är vit, spöket laban vit, så kommer du att få ett white cast av den här. Och det är egentligen inte det som provocerar mig mest, för oftast, då kan jag gillar jättemånga solkräm som lämnar ett white cast, då använder jag det de dagarna där jag sminkar mig och så ligger det liksom under sminket så ändå. Men det här är på en nivå, och det värsta med det här solskyddet är att när du har torkat in och sen börjar du svettas lite, då ser det ut som att du har vita prickar över hela jävla ansiktet så här. Alltså det är fruktansvärt. Och det säger jag, jag är så jävla besviken. Alltså jag är så besviken verkligen. Det här är liksom, de släppte, alltså jag hade den här med mig när vi åkte till Spanien i slutet av juni. Jag och mina tjejkompisar åkte.
Och vi hade också med, i det här släppet så släppte de också kroppskrämer. De heter typ sun jelly creams eller någonting. De ser också ut så här. De är vita och så är det här turkosa och gula. De är årets bästa solskydd. Alltså de är helt jävla otroliga, jag kan länka dem här under också. Finns i 30 och 50. Och alltså vi älskar dem allihopa. Min vän Marielle som är, hon är jättekänslig mot otroligt mycket, älskade den. Alltså nu snackar vi, hon är känslig och allergisk mot alltså miljoner miljarder saker. Och hon hade bara den med sig, bara det här är den jag kan använda, ingen får ta sig på det här. Vi bara, vi har också med de här, både jag och Natasha, och bara woho. Och de här, de är så bra, de är så jävla bra, prisvärda, enormt bra. Jättefin att använda i ansiktet också, lite glansiga kanske. Men därför så är jag extra besviken på den här. För att hade det här bara varit ett vanligt släpp, bara okej, det här var ett solskydd som inte jag tyckte om. Men jag fattar inte hur man kan släppa två stycken så sjukt bra solskydd i samma släpp som den här. Och den här är så sjukt dålig och de är så sjukt bra. Jag önskade bara att de kunde stoppa den stora, slänga i något litet, något nermattande i den så att den inte är riktigt lika lystrig liksom. Ärligt talat, det är typ inte ett problem för mig, men jag förstår att mattorna inte vill ha världens mest matta solskydd och slänga den här papperskorgen. Det kommer jag göra, nej det kommer jag nog inte, jag kommer nog använda den på typ benen och sånt, bara för att det känns jätteslösigt att slänga ett fullt fungerande solskydd. Men så besviken på den här, när jag var på press frukosten på den här, vilket jag faktiskt för en gång skulle råka det var på ett event i Stockholm, det var för att jag ändå var i Stockholm och det var den här då. Då var jag så taggad och tänkte att wow, det här kommer bli så fint solskydd. Så jävla besviken. Årets sämsta solskydd enligt mig. Kroppskrämerna däremot, antagligen årets bästa solskydd. Jag kan tyvärr inte visa upp dem för de tog slut i Spanien. Jag hade liksom en 30 och en 50 med mig, de var slut. Så supertråkigt, men ja, allt kan inte alltid gå bra. Anua är ett K-beauty-märke och deras Heartleaf 77% Soothing Toner har gått viralt på TikTok. Det är sjukt mycket reklam för den överallt, den är otroligt populär. Det är ju inte ett jävla dritt. Alltså jag har ändå använt, för att vara en toner så är det här ganska många användningar vill jag säga, använt ner hit. Det här är ju inte ett jävla skit för mig. Och då menar jag på en nivå, alltså förlåt, jag märker inte om jag använder den eller inte. Den ska vara lugnande, återfuktande, det händer ingenting. Och då menar jag, alltså det känns som att fan det är bara vatten i min flaska. Men konsistensen är ändå så lite så. Och jag gillade den typ första 2, 3, och det är det här jag menar med solskyddet också. Den bara gluppar upp sig liksom. Nu är det helt, kolla bara, nej men du vet att jag vill liksom inte, den gör ingenting för mig. Den borde göra saker för det är rätt fin ingredienslista och sånt, men den gör ingenting. Jag vet inte om det bara är för att jag har hittat bättre toners redan innan för typ så Dr. Circle och sånt som jag gillar bättre. Men den är absolut ingen lugnande. Alltså jag använde den här i 2 dagar när jag hade bränt mig lite. Jag hade inte bränt mig så mycket, men jag hade blivit lite röd och så. Liksom inget överdrivet. Och den gjorde ingenting. Och sen bytte jag till min vanliga lugnande toner en dag. Bra. Nu förstår jag att det också var dag 3. Så att obviously skulle det ju lugna ner sig av sig självt. Men nej, jag vet inte, den här gör ingenting för mig. Och jag är jättebesviken. För att jag tyckte vid första användningen, jag bara gud vilken skön konsistens. Och den känns så lystrig och så. Och det här är bara ett perfekt exempel på att första intryck, speciellt när det kommer till hudvård och så, sminkar lite annorlunda. För min erfarenhet gör att jag kan liksom recensera saker mycket mycket snabbare kanske än vad gemene man kan. Men hudvård är verkligen, det här är verkligen ett kvitto på att hudvård går inte att första intrycka, utan du behöver testa, du behöver göra en ingredienslista. Den här ser skitbra ut och den gör ingenting för min hud. Och det finns jättemånga produkter som jag testat där ingredienslistan kanske bara är 80% så bra som vi vill att den ska vara, men den funkar perfekt för min hud. Så det är verkligen en science. Och tyvärr så var den här inte för mig. Jag har sett att det är asmånga som gillar den, så det här är inte nog ett no för alla. Många av de här produkterna är så här, köp inte. Men det här är nog inte en sån produkt. Det här är bara en sån, förlåt men den gjorde inte ett jävla dritt på mig. Jag kan lika bra skippa den alltså. Apropå det, läppbalsam. Summer Fridays läppbalsam. Det här är Lip Butter Balm, jag har den i smaken vanilla här. Men jag har också, där uppe så har jag en röd. Den älskar jag i för sig för den är så färgad. Så den använder jag mer som en kosmetisk produkt. Men den här är genomskinlig. Inte ett dritt, den gör ingenting. Jag har aldrig varit torrare om läpparna. Och jag har verkligen funderat, vad är det som gör att jag är så torr om läpparna? Och jag har smört. Alltså jag är ingen överdriven läppbalsam liksom så, utan jag brukar göra typ när jag går och lägger mig, kanske någon gång på dagen, eller över en läpppenna, eller du vet typ så. Men alltså på en ny nivå, den här är ju inte ett jävla dritt. Alltså ingenting. Jag vet inte, jag tror, och det kan vara en illusion, men jag tror typ att den här gör mer
skada än nytta. Så jag tror typ att jag blir torrare av den här. Och jag förstår inte varför någon skulle vilja betala den här prislappen, för de här är inte billiga. Den här prislappen. Och så får man inget resultat. Nej, vet ni vad? Skippa Summer Fridays, sån här. Gå till närmaste Maxi och köp en Labello blå liten jävla från Nivea, ni vet. Och smörj på. Funkar 10 miljoner gånger bättre. Jag vet att jag är en så jävla sucker för Nivea. Men det var bara ett exempel att köp ett billigt jävla läppbalsam. Det behöver inte vara så här dyrt för att funka. Det här har blivit en så trendig produkt som jag tycker är typ så här. Jag faller ju också obviously för det hela tiden. Och bara, åh, den här vill jag testa aldrig. Lord have mercy. Köp inte ett så här dyrt jävla läppbalsam. Gör inte ett jävla dritt faktiskt. Jag har annan läpp på mig nu, men jag ska bara, jag ska bara återapplicera den här på då. Alltså, sjukt smaskig. Förpackningen är fantastisk. Sjukt smaskig så här. Alltså hur den känns på läpparna. Älskar vaniljsmak slash doften. Jag vet inte riktigt vilken det är. Den smakar inte direkt vanilj, men ändå så är något som ger mig vanilj. Ni förstår. Men det gör ingenting. Ur ett kosmetiskt synpunkt, jättefint. Vill säga det att jag kommer absolut att använda den här. Typ med röd tint och sånt, den använder jag ganska mycket. Jag tycker den är så himla tjusig. Men för en butter balm, återfuktande känsla, absolut inte. Absolutely not. Alltså, ni, jag har dem på brynen idag. Ni vet ju att Brow Game Instant Brow Lift Vax är mitt favoritvax och har varit i flera år. Det här är min tub nu som typ är slut, typ imorgon ärligt talat. Jag har dem i nu, jag älskar den, sitter hela dagen, bästa vaxet på marknaden i den här formatet. Sen så gjorde Brow Game färgade sådana, jag har två här, pissmörka. Alltså pigmentet i dessa Brow Game produkter är på en nivå, alltså jag kan inte ens beskriva med ord. Alltså, de här är så pigmenterade att det ser ut som att jag har the blockiest of the blockiest brow. Alltså Margareta 2016 skulle gråta av lycka för att kunna ha såna jävla bulky brows. Alltså, det här är som en dip brow, ni vet Anastasias dip brow, som för övrigt är en helt sjukt bra produkt om man använder det på rätt sätt, även om man inte vill ha den bulkiga brynen. Men du kan inte jobba med de här. Jag förstår inte riktigt, ja, den ena har torkat upp nu för jag har obviously inte använt den. Jag hade ingen sån här liten plutt kvar i den. För de här torkar för övrigt ut helt om du inte har den här lilla grejen kvar i. Det måste du tänka på med den genomskinliga med. Men de här är alltså pigmenterade på, alltså jag måste typ nästan demonstrera. Jag tar bara en liten pensel här. Och nu vill jag bara visa hur lite jag tar. Alltså jag bara, jag duttar knappt. Okej. Okay. Det var verkligen att dutta knappt. Men de här är, ja, den har också torkat ut helt så. Men alltså de här är så, ja, nu när jag kom under lite. De här är så pigmenterade. Och du vet, för att få vaxeffekten, alltså ni vet att bryna liksom ligger slickade, även om man inte vill ha så stora bryn som mig, så kan man ju använda ett vax. Och nej, har jag ingenting att torka av mig med nu? Jag tänkte inte ge dem det där alls, eller hur? Jag tar lite papper här som jag har. Nej men alltså, oavsett om man vill ha så stora bryn som jag har, jag har inte så mycket, eller jag, mina bryn ser ju ut så här liksom. Jag har bara satt dem på plats, men alltså jag kan inte se hur någon vill ha så här pigmenterat vax. Alltså jag gillar ju då att använda ett genomskinligt och sen tillföra färg, eller tvärtom beroende på vad man gillar att använda. Men det här är liksom helt otroligt. De här papperskorgen. Nu, alltså jag är inte ut och jag är så besviken. Jag säger det igen, Brow Lift vaxet är marknadens bästa vax i en pott om man gillar den typen av produkt. Men de färgade, dra åt helvete vad dåliga. Apropå dra åt helvete vad dåliga, Revolution eller Makeup Revolution är ju verkligen hit and miss. En del produkter är så jävla bra, en del produkter är så jävla dåliga. Och hela den här IRL Filter Finish serien är så jävla dålig. Alltså det är på en nivå alltså. Jag tyckte nog inte att det var så illa första gången jag testade, men jag har testat mer och den här är katastrof, hela den här serien. Alltså foundation är det, förlåt men det spelar ingen roll. Inte ens om du är den oljigaste av det oljiga så skulle du kunna ha den där foundationen och få den att se snygg ut. Det är krackelering som gäller och den lägger sig i porerna och typ så här. Jag kan inte ens förklara med ord. Den här serien är fruktansvärd, och det är så här. Anti-creasing, long wear, breathable, 16 hours. Man bara, gumman, du är inte fin i 15 minuter. Den är också helt vattenfast och det har jag inte testat. Men alltså, definitionen utav dålig concealer, jag vill inte ens prata om det här, jag är redan arg. Skitdålig papperskorg, hela den serien, släng i papperskorgen. Och
Vi ska prata om Charlotte Tilbury nu. Charlotte Tilbury är en av mina favoritmärken. Jag tycker att de släpper så jävla mycket bra produkter. Och det är, jag älskar marketingen. Jag tycker så mycket om Charlotte Tilbury alltså. Och är det någonting som de tyvärr, förutom Magic Creamen, inte rer ut, så är det hudvården alltså. Jag älskar Magic Creamen, även den nya Magic Water Creamen. Jag vet inte om ni ser den, men den står här precis. Magic Water Creamen är också fenomenalt bra. That's it. De två krämerna, hudvården är, men det här är på en nivå. Det här är deras Magic Hydration Revival Cleanser. Alltså den här gör ont i ögonen på ett sätt som får mig att vilja gråta. Alltså den här svider inte bara lite grann, utan den här bränner ur mina ögon och gör mig blind. Alltså jag kan inte, den här rekommenderar jag inte till någon. Det är liksom en cream to foam to milk. Och den är jätteparfumerad. Återigen, jag har inget problem med hela parfymgrejen. Min hud är inte så känslig mot parfym. Men den här är som en parfymbunke. Den tar inte bort smink som den säger att den ska göra. Alltså inte alls. Inte bas, inte läpp, inte mascara, ingenting. Skitont i ögonen. Jag vet inte ens om jag skulle klassa det här som en cleanser. Alltså jag kan inte ens använda den här på typ så kroppen eller fötterna. För att den bara lämnar som en hinna av... Det är inte rent här! Så är det någonting som ni definitivt ska skippa hos Charlotte Tilbury, så är det Magic Hydration Revival Cleanser. För den suger röv. Och det största problemet är egentligen att den gör så jävla ont i ögonen. Och så den där lilla detaljen att ansiktet faktiskt inte blir rent då. Och det säger jag verkligen med hjärtat på rätt... Jag har bara hjärtat på rätt ställe och så slår jag på fel ställe. Hjärtat på rätt ställe för att den här suger röv. Och jag älskar Charlotte Tilbury. Men det var det. Idag har vi full roast. Maggan har inga spärrar. Den här jäveln, det här är Lancome, testade jag i en video. Och för det första så vill jag börja med att säga förlåt för den videon då. För att jag trodde att det här var krämprodukter till typ ansiktet. Det är en multifunktionell produkt så man kan använda dem där. Men det är tint till ögonen. Alltså det är krämskuggor. Jag fick några färger utav dem. Man ska liksom ha dem på ögonen. Och jag har ju då givetvis bland annat i en live för några veckor sedan. Jag är lite tidsblind, så säg några månader sedan då. Jag vet inte riktigt när det var, I'm sorry, det kan vara några veckor, det kan vara några månader. Nej, men det är nog några veckor faktiskt. Då i alla fall så testade jag den här korrekt och sen har jag gjort det två gånger. Den här ögonskuggorna då, de heter alltså Lancome Idol Tint Liquid Eyeshadow. Jag älskar också att jag bara förutsatt att det var en krämprodukt. Alltså det ansiktet när jag fick dem. Men i alla fall, sitter inte, krackelerar, lägger sig fina linjer, även med eller utan ögonskuggsbas. Jag har testat båda. Jag testade också på en kompis, hon sa samma sak. Hon fick, jag har två till såna här färger och hon fick de andra två och har inte heller tyckt om dem. Så de här kostar alldeles för mycket. Det är en jätte, just den här jag har kvar som heter Nollet är så fin i färgen. Alltså otroligt fin i färgen. Men den sitter inte på ögat. Alltså det finns ingen. Sen är den också, just det här ska jag komma ihåg att säga också. Om man bländar ut den, ser ni, så försvinner den liksom till ingenting. Och det är inte smickrande på ögat. Så man måste lägga ett ganska tjockt lager. Och för att man ska få någon effekt. Och jag tror att det är det som gör krackeleringen. Oavsett så tycker inte jag att de här är värt det. Jag gillar krämskuggor. Jag tycker också att det är ett jättebra sätt för alla er som gillar typ den här typen av look. Nu är det här inte en krämskugga utan en puderskugga. Från min förra video. Där jag, eller det kanske är två videor sen. Men nyligen så gjorde jag en testa nytt smink. Och det är en singelskugga. Och vill man, gillar man den här typen av look så är ju krämskuggor i regel att föredra. Men inte den här. Så skippa Lancomes tint. De är liksom inte bra alls. Jag har två stycken saker kvar. Den ena produkten som jag ska prata om först. Jag älskar konceptet. Jag älskar tanken på den, allting. Det är bara så jävla synd att man har... Nu ska jag flytta min fot igen. Oh, jag sitter som ett arsel här för det är så mycket grejer i det här rummet. Det här är... Jag älskar allt med de här förutom färgerna. Det här är Build a Brow ifrån Maybelline. Jag kan visa... Jag ska bara se vilken som ser äckligast ut. Det är alltså en bryngelé. Jag vill alltså visa den som minst äckliga. Men det här är alltså en bryngelé. Världens bästa jävla lilla sån här pensel. Nu har jag brynvax, men den är så liten och perfekt. Om du har, alltså den plockar upp varenda liten det. Det är en väldigt liten gelé, men jag kan typ leva med det. Om jag ska vara helt ärlig, jag tror också man kan plocka bort den här och fylla på med en annan gelé. Om jag ska vara helt ärlig sen. Om man verkligen älskar den så. För att bryngelén tar slut innan pennan. Pennan är en tuschpenna, men tuschpennan har inget pigment. Alltså på en nivå, alltså jag köpte, för jag fick de här tror jag. Jag kommer inte ihåg om jag köpte första eller fick första i alla fall från Maybelline.
Jag kan ha, jo jag köpte dem nog själv, men jag kan ha fått dem från Maybelline. Men hur som helst, jag bara, jag tror att jag har fått en dud, alltså en, ett månadsexemplar, och gick och köpte en ny, precis lika dåligt. Sen köpte jag en annan färg och den är bättre. Men den här är ju istället svart liksom. Den här heter inte svart för övrigt. Den här heter, ja, den här heter saker. Det här är också så jävla dåligt. Skriv era jävla namn på era fucking förpackningar. Men i alla fall, men problemet är att de här torkar ut på en sekund. Alltså jag skulle behöva köpa en ny sån här varannan vecka om jag hade en sån här. Och det är inte hållbart, så billiga är de inte. Och det som gör mig mest irriterad på det här är att Maybelline hade möjlighet att, du vet, så typ så på riktigt revolutionera brow gamet som är så svårt att slå sig in på. För att när de släppte de här så hade inte jag sett det här hos någon. Men just hela grejen med en tuschpenna och gelén, där har vi, det är vad jag vill ha. Alla mina andra favoritprodukter har liksom antingen tuschpenna, penna, penna eller spoolie. Någon har också haft bryngelén och vanlig penna. Jag vill ha tuschpennan och gelén. Och om de bara fixade det här. De är för lågpigmenterade och jättekonstiga i färgerna. Alltså jag har tänkt att, men det är bara jag som har någon annan preferens. Men de är på ett sätt, alltså jag vet inte vem som skulle ha de här konstiga färgerna på ögonen. Vilket är så jävla synd, för produkten i sig är ju jättebra. Det sista jag har är mest en anledning till att jag tar med den här, är för att det är en liten clarification. För att jag hyllade den här så mycket när jag testade smink ifrån Normal. För att ha, jag vet inte om det var förra videon jag gjorde med Normal eller videon innan dess. Men det här är Dr. Papa Your Gorgeous Skin SPF 50. Tyckte jättemycket om. Nu har jag så mycket grejer här, men konsistensen är helt ljuvlig. Du vet så, den är, alltså den är otrolig på alla sätt och vis. Den här har torkat ut min hud på. Det tog typ 2 veckor innan jag såg ett mönster, för jag har inte testat så jättemycket nytt förutom det jag har filmat nu. För att jag har försökt att vara lite ledig, vi har varit på semester och så. Men den här gillade jag så himla mycket att jag tog med mig den. Och det tog liksom ett mönster, för då kanske jag använder den i 2-3 dagar. Och sen så har jag använt något annat och så, det är typ så här. Men inte liksom massa nya produkter, utan jag har bara blandat mellan några av mina favoriter. Och så åkte den här med för att jag tyckte mycket om den. Den här torkade ut mitt hud så fruktansvärt mycket alltså. Det här är alltså en dagkräm som ska vara återfuktande, har vitamin E som är lite rikare, hyaluronic acid och typ så. Och själva solskyddsgrejen i den är jättetrevliga, som du använder som ett solskydd. Men som en dagkräm med solskydd i, alltså där jag inte letar efter det fulla liksom skyddet, utan jag har den som en återfuktande dagkräm och så har jag ett annat solskydd uppe på. Absolut inte, den är så himla uttorkande. Alltså jag såg det, alltså det var på en nivå så till och med, vet så, pappa som inte kan någonting om hudvård och alltså som sagt på en nivå. Han bara, gud vad det ser torr ut, och jag bara. Sen slog det mig att det var den här sekunden när jag tog bort det här med rutin, så blev allting bra igen. Så att jag vill mest ta med den här, för att den här är inte för min hud. Och jag vill inte att ni ska tro att jag älskade den efter den där normalvideon. För att nu gör jag inte det längre. Och det var allt jag hade kvar att roasta. Var det 10 stycken? Kanske. Behöver ni räkna? Nej, gör inte det, för jag kanske har fel. För sommarhjärnan är ändå trött. Men jag vill veta vad ni har testat för dåligt smink på senaste. Skriv en kommentar här nere. Och jag vill också veta om ni älskar eller hatar några av de här produkterna. Hatar jag väl att ta i, men ni förstår vad jag menar. Skriv en kommentar och glöm inte bort att trycka tummen upp om ni gillar den här videon. Och jag hoppas att ni får en fantastisk sommar. Som sagt, det kommer sporadiskt videor under sommaren, men sen framåt slutet av augusti någon gång så kommer vi tillbaka till 3 videor i veckan. Så om du inte vill missa det, så tryck på prenumerationsknappen. Och tack allihopa som hänger här även om det är sommar. Så syns vi igen snart.